Ja, vi kommer nu med hjälp av ett rad exempel att illustrera eller visa på hur man skulle, när man skulle kunna nytta av att använda sig av spektrum. Och ni får komma ihåg att det här är bara exempel och det kan vara taget från artiklar och nyhetsartiklar. Så vi vet egentligen inte vad som har hänt sen. Så det kan ha hänt saker på det här museet som inte vi vet om. Men det är ett exempel bara för att illustrera. Just det. Den här rubriken kunde man läsa på Sveriges Radios hemsida i höstas. En person vägrar att ta emot 3 veteranbilar värda 300 000 kronor från Saab Bilmuseum. Måste bara kolla om det är inte så att det är någon från Saab Bilmuseum. Annars vill jag gärna prata med er efter. Men det här handlar om en segdragen tvist som har pågått i nästan 20 år. 1999 så beslöt sig Saab Bilmuseum att bara ställa ut bilar som museet eller företaget Saab äger själva. Och det här var helt enkelt därför att då kunde de bilarna omfattas av företagets kollektiva försäkring. Och när man tog det här beslutet så hade man ett antal bilar hos sig som man inte ägde, så man började lämna tillbaka dem till sina rätta ägare. Men då var det det visade sig att det var en ägare till 3 av bilarna som inte ville ta tillbaka dem. Han hade inte plats för dem för tillfället och han hade inte resurser för att ta hand om dem själv på egen hand. Han säger också i artikeln att han har blivit lovad av en högt uppsatt Saab-chef att han får förvara bilarna på museet. Och hur skulle då museer i allmänhet kunna undvika att hamna i en sån här situation? Spektrum har ju då en process för inlån och den processen beskriver att det alltid ska vara klart och tydligt för både utlånaren och museet vad som gäller vid ett lån. Inga inlån ska vara depositioner utan alla föremål som lånas eller tillfälligt tas om hand av museum ska ha ett bestämt slutdatum. Och när det här slutdatumet närmar sig så ska antingen föremålet lämnas tillbaka eller så ska man omförhandla om ett nytt slutdatum. Det ska också vara klart och tydligt vem som ansvarar för det inlånade föremålet under tiden det befinner sig på museet och vem som tar eventuella kostnader för transporter eller om någonting annat händer. I det här fallet så har museet fått driva en ganska långvarig rättsprocess. Och antingen har det slutat med eller kommer att sluta med att bilarna till slut transporteras tillbaka till ägarens bostad med hjälp av kronofogden. Även med hjälp av spektrum så kan ju sådana här situationer fortfarande inträffa. Men om man har tydliga avtal vad som gäller så har man i alla fall gjort vad man har kunnat för att undvika det. Vårt andra exempel är vårt älsklingsexempel just nu, eller hur? Det handlar om ett 250 meter långt fettberg i Londons kloaksystem. Är det någon som har hört talas om det? Ja, det blev en ganska stor klickmagnet på sociala medier i början av året. Den här gigantiskt stora fettklumpen, den har ju byggts på genom årtiondena genom Londonsbornas avskräde och sopor. Och ett omfattande arbete har pågått under en längre tid för att försöka lösa upp den här fettklumpen. 2 större bitar från den här har nu tagits om hand för att ställas ut på Museum of London. Man vill med hjälp av klumparna belysa människans moderna liv och påverkan på vår omvärld. Och de här klumparna är fyllda med fett och blöjor, våtservetter och annat onämnbart. Museet har funderat mycket kring olika konserveringsmetoder, bland annat inläggning i sprit eller torkning. Och en museanställd säger nästan förtvivlat att klumparna är mycket svåra att klassificera. De passar inte in på någonting annat som museet har i sina samlingar. Under arbetet så har man röntgat klumparna för att hitta kanyler och andra farliga saker som de som ska hantera dem kan skada sig på. Diverse djur har krupit ut och som man måste då hindra från att komma in i resten av samlingarna. Finns det något i spektrum som kunde hjälpa oss här? Ja!
Det finns ju, i spektrum så finns det en process som handlar om hur man förbereder sig för att ta emot nya föremål. Det finns ju en annan process som man på bästa sätt kan hantera förvärv och accession. Båda de här processerna säger att det är mycket viktigt att ha tydliga riktlinjer för hur ett mottagande ska gå till. Och kanske behöver vissa material frysas innan det tas in till övriga samlingarna. Man behöver ha en tydlig förvärvspolicy som talar om museets huvudsakliga insamlingsområde. Jag skulle ju otroligt gärna ha velat vara med på diskussionerna i förvärvsgruppen kring de här klumparna. Och i det här fallet behöver man också nu göra en noggrann riskbedömning kring det långsiktiga åtagandet att ta hand om dem. Och man måste ju också tänka igenom om man har resurser som krävs för att ta hand om dem över tid. Och utan då att riskera att skada de övriga samlingarna. Vi måste bara flika in, Ingelas dotter ska till England, London, säger hon. Och de har i museishoppen på Museum of London så har de Fatberg Fudge. Så vi om vill det är någon som vill lägga en beställning. Så. Nästa exempel så har vi lånat från Historiska museet. Jag måste ju fråga då om kan någon som är från Statens historiska museer ska jag säga här i Skåne. Jag har tur idag. Ja. Inga. Den här märkningslappen hittades under en inventering när museet skulle byta magasin. Och för er som inte ser riktigt så står det Åkomme socken, Ulfsbo, övriga fynd från förstörd bronsåldersgrav i valvet näst längst ner till vänster vid dörren 2009. Och det är såklart inte så lätt att lokalisera de här övriga fynden igen om de har flyttats flera gånger om man inte vet vem som skrev lappen ifrån början. Och vi tror ju att det är väldigt många som känner igen sig i det här exemplet. Men vi visade faktiskt enbart för att få möjligheten och chansen att nämna att Statens historiska museer har gjort ett fantastiskt jobb med sin samlingsförvaltning de senaste åren. De har bland annat med hjälp av Spektrum skrivit en förvaltningspolicy för samlingarna. Och den här policyn tar ett helhetsgrepp kring alla aktiviteter som rör samlingarna på museet. Och man beskriver bland annat vilken ambitionsnivå som ska finnas framöver när det gäller då just dokumentation och placering och märkning av föremål. Nästa exempel, vi har fler, det handlar om Edvard Blom. Edvard Blom är ju bland annat föredragshållare, författare och programledare främst inom området mat och dryck. Nu senast var han ju också aktuell i Melodifestivalen. I slutet av förra sommaren var han också arg och upprörd. Han skrev en krönika i tidskriften Fokus som handlade om destruktion av museiföremål. Och enligt krönikan hade han under sin tid som företagsarkivarie försökt att donera överblivna föremål från en bryggerisamling till ett museum. Museet hade tagit emot föremålen men senare bedömt att de inte ville ha dem i samlingarna. När Blom då ville ta tillbaka föremålen så möttes han enligt krönikan då av att det kunde han inte eftersom de nu betraktades som museets egendom och inte kunde lämnas tillbaka. De skulle istället destrueras. Det här förfarandet upprörde Blom och han bar med sig det genom åren och skrev krönikan som fick en ganska stor uppmärksamhet i förra årets museidebatt. För just i Spektrum så står det, om man tittar på Spektrum så säger, kan man jag vet inte, säga om den här typen av situation. Att i Spektrum så finns det en process för mottagande objekt, en för inlån av objekten för gallring av objekt. Och vid ett mottagande av föremål för påseende så ska en i Spektrum vara tydligt för båda parter vad som gäller. Och vad som händer vid inlämnandet då, vilket ansvar var och en har, vad museet får göra med objekten om det inte hämtas inom en viss tid. Inlämnaren ska få ett skriftligt mottagningskvitto på vad som gäller. Riktlinjerna för förvärv ska vara tydliga och helst kända för allmänheten så att man kan så att det är lätt att förstå vad man kan donera och inte donera. En gallring ska enligt Spektrum inte heller ske lättvindigt utan ska föregås av en process där en rad moment ingår för att göra en korrekt bedömning. Nästa bild kan ju nästan tala för sig själv. Det började tydligen snöa när de skulle flytta på krokodilen, Ingela. Ja,
I spektrum så finns det en process som handlar om transport och en om placering och förflyttning. Följer man spektrumsprocesser så kan man förbereda sig för det värsta. Och i det här fallet kanske man också fick användningen för processen om tillståndsbedömning och processen för samlingsvård och konservering. 2014 så uppstod det ett så kallat slukhål i National Corvette Museum i Bowling Green i Kentucky. 8 sällsynta korvetter försvann ner i hålet och skadades. Och ett sånt här scenario är ju jättesvårt att förbereda sig för naturkatastrofer, det händer ju var som helst. Men vad säger Spektrum då? Men i Spektrum finns det faktiskt en särskild process för katastrofplanering. Så. Och tanken är att man ska vara förberedd och man ska öva för att klara av situationer om det värsta händer. Och man kan också då ha en plan för återuppbyggnad. Och det här fallet är lite roligt i all förskräckelsen, för Corvette-museet hade inte så mycket besökare faktiskt tidigare, men i och med det här så har ju besöktrycket ökat och man har låtit några av bilarna få finnas kvar för att besökarna vill så gärna se dem. I hålet då? Ja, jag vet faktiskt inte om det är i hålet eller om det är så, men man har ju säkert gjort väldigt mycket dokumentation i alla fall, och det var ju också en sån här klickmagnet på sociala medier. Men det här är också någonting som Spektrum ofta påpekar, att det är viktigt att passa på att gripa tillfällen i flykten och göra någonting bra av det. Och man ska hela tiden sträva efter att ta in ny information när och där det kommer, till exempel genom forskning och när man gör en utställning och när man har besökare som säger någonting eller andra händelser. Och på det sättet så utökar man ju hela tiden berättelsen om samlingarna. Men det förutsätter ju naturligtvis att man har ett välfungerande samlingsförvaltningssystem som kan ta hand om allt det här, så att man kan utnyttja det i framtiden. Det finns hur mycket exempel som helst. Det här var till exempel en besökare som försökte lägga sitt barn i en 800 år gammal gravkista som stod utställd. Men jag tror faktiskt att vi lämnar det så länge. Vi märker att det är jättemånga museer i Sverige som har börjat arbeta med Spektrum. Tycker vi är jättekul. Och det behöver inte alls vara så svårt att komma igång. Och det blir också roligare och lättare ju fler det är som börjar och man kan ta hjälp av varandra. Och vi ser fler och fler exempel både i Sverige och i Norge där museer som är bekanta med spektrumstandarden kan diskutera sitt arbete på ett väldigt neutralt sätt för att tillsammans komma vidare och effektivisera arbetet med samlingarna. Så, hur kan man då börja jobba med Spektrum? Det är viktigt att ha museets ledning med från början. Det är ju ledningen som kan tilldela resurser och ge mandat. Man kanske inte behöver ha ett ledningsbeslut på att man ska införa hela Spektrum på en gång, utan man kan testa och se vad det är som funkar i verksamheten och föra in det successivt beroende på vad det är som fungerar. Det är bra att bilda en arbetsgrupp inom museet som består av nyckelpersoner inom samlingsförvaltningen, gärna då från olika avdelningar och olika kompetensområden. Den här arbetsgruppen kommer ju behöva ta in personer med specialkunskap beroende på vad man för närvarande vill diskutera. Men det kan vara bra att ha några personer som följer hela arbetet för att få en helhet. Och man kan ju samtidigt passa på att ge hela personalen på museet kompetensutveckling genom att bjuda in externa personer kring olika teman. Ta gärna kontakt med andra som befinner sig i en liknande situation. Och det här kan ju vara särskilt viktiga för de som befinner sig på ett litet museum som inte har så många kollegor att prata med. Vi på Riksantikvarieämbetet, vi har testat under nästan ett år att ha kortare webbmöten kring olika teman där syftet är att man under en timme ska få möjlighet att på ett enkelt sätt träffa kollegor från hela landet och diskutera något speciellt ämne. Och det här tycker vi är ett jättebra exempel på ett enkelt och billigt sätt att träffas på. Gör en nulägesbeskrivning. När man börjar bör man ta fram museets då befintliga skriftliga riktlinjer, blanketter och andra dokument som redan finns. Och det kan ju vara så att det saknas rutiner kring vissa områden. Och ibland, som Ingela sa, så görs arbetsuppgifter på olika sätt inom museet eller mellan enskilda personer.
Men det viktiga här är att man får en så tydlig nulägesbeskrivning som möjligt. Saknas det helt processbeskrivningar eller andra nedskrivna sätt som man jobbar på, så kan man titta på Spektrums föreslagna processer och försöka skriva ner hur man normalt brukar genomföra de arbetsuppgifter som ingår i processen. När man då har nulägesbeskrivningen så kan man kontrollera museets processer mot Spektrums föreslagna processer. Man kontrollerar vad som skiljer sig åt och på vilket sätt de skiljer sig. Och om det känns övermäktigt att ta sig an alla de 21 processerna i Spektrum på en gång, så kan man ju med fördel då utgå ifrån de här, som Ingela nämnde, primära processerna som är viktigast att ha ordning på. När man har kontrollerat de egna processbeskrivningarna mot Spektrums, så kan man justera och ändra museets processer vid behov. Och det här är igen viktigt att påpeka, att man kanske inte måste göra allting precis enligt Spektrums processer. Man kan också beskriva då vart något skiljer sig åt och hur man gör istället för att uppnå de här miniminivån som finns i Spektrumstandarden. Skapa nya dokument som behövs, till exempel då policydokument, arbetsbeskrivningar, manualer och blanketter allt efter behov. Och ett tips kan vara att göra de här efter samma layout, så att man ser att allt hänger ihop. När allt finns på plats så gäller det att börja arbeta enligt det nya arbetssättet. Och när man har jobbat ett tag bör man utvärdera och revidera allt eftersom det visar sig hur det fungerar. Och det här görs ju troligtvis som en del av museets övriga verksamhetsplanering. Och så var det klart! Men det är självklart så att vi förstår att vi målar upp en lite förenklad bild av verkligheten. Varje museum kommer naturligtvis att stöta på utmaningar under vägen. Men vi hoppas ändå att vi med den här presentationen har gjort er lite sugna på att gå hem och fortsätta eller börja med att jobba med Spektrum och god samlingsförvaltning. För vi tror verkligen att det här skapar ett professionellt, hållbart och smartare sätt att jobba på. Just nu så håller vi på att översätta, eller vi håller på att jobba med översättningen av en ny version av Spektrumstandarden. Det kommer en Spektrum 5.0. För den här standarden utvecklas ju hela tiden med hjälp av museiverksamma världen över, och den blir bara bättre och bättre ju mer som är med och utvecklar och använder den. Vi har ju snart slut på vår tid, så vi avslutar med ett citat från Nick Poole på Samlingsforum 2013 som sammanfattar innebörden av god samlingsförvaltning på ett väldigt bra sätt. Great museums use good collection management to bring objects, experiences, facts and stories together to create moments of wonder. Tack så mycket för att ni har lyssnat.